Ars långa vita brevis. Jag heter Greger Olsson och vi står nu i den av oss kallade kyrkan där vi har vår konstsamling. Det är främst den samtida latinamerikanska konsten som vi visar här. Och vi ska nu titta närmare på två stycken stora abstrakta målningar av den costarikanska konstnären Fabio Herrera. Large title är ju kanske inte ett förvånande namn på det här verket. Vad vi då kan konstatera när vi tittar lite på uppbyggnaden är att grunden till hela tavlan är de här kvadraterna som är drygt 1,5 decimeter stora som finns i princip över hela tavlan. Men som uppe i vänstra hörnet suddas ut. Man ser inte riktigt hur stort det är. Man anar kvadrater av en större storlek. Och här nere är det helt klart att det är kvadrater av en större storlek. Som dessutom har på något sätt målats över. Man ser den ursprungliga storleken men nu plötsligt är det gult. För att förändra, förstärka, koncentrera den bild eller där man lägger sin blickpunkt när man tittar på bilden. För att ytterligare förstärka så har Fabio lagt in en ändå större kvadrat, ändå gulare här. Det är väl så när man tittar på målningen så tror jag det man ser först är väl just den där kvadraten, den gula stora kvadraten, innan man sen börjar att titta närmare på målningen uppbyggd. Det finns också en rund cirkel och sedan knyter han ihop målningen ytterligare med ett par främmande färgelement. Vi har den blå linjen, vi har den gröna linjen och uppknutet en båge som börjar starkare vitt här, går igenom målningen, ramar in målningen och försvinner uttunnad upp över målningen. Färgerna harmonierar samtidigt som de spelar ut varandra, förstärker greppet och gör målningen närmast tredimensionell. Då går vi över till den andra målningen av Fabio Herrera från Costa Rica. Three elements from outer space invading the four seasons. The four seasons skulle jag då tro är de fyra fyrkanterna bestående av lika stora kvadrater utom i den ändan där han då har valt att ha en annan storlek på kvadraterna och dessutom är de kanske inte helt kvadratiska utan drar lite åt det rektangulära hållet. Elementen from outer space, den gula som vi har här, den svarta och vi har den röda bogen som skär igenom hela den högra halvan av målningen. Målningen hålls ihop av kvadraterna som ger extra spänning åt det hela genom att ha lite grann samma bakgrundston men ändå olika färger. Mörkare i de två hörnen, ljusare i de två hörnen. Där han spelar med en gul färg mot en, vad ska vi säga, åt det vita hållet. Med de här elementen från outer space som gör att det bryts upp. Det blir en spänning i bilden. Så blir det en spännande abstrakt målning på samma tema, kvadranter.